Välkomna till Sylarpsbäcken och till Södra Sandby. Idag sitter jag i ett riktigt fint vindskydd eller grillhus över ån som det heter på Google. Och det här grillhuset eller vindskyddet har faktiskt kommit till i ett naturvårdsprojekt som jag har jobbat med som heter Bäcken i byn. Och det var en idé från en Sandbybo om att man ville veta mer om bäcken och kunna gå längs den och också liksom få bäcken i centrum. Sandby har ju vuxit upp på båda sidorna längs bäcken och Sylarpsbäcken är liksom en viktig del av själva Sandby. Och det märkte jag i det här projektet, jag fick höra så många berättelser om den här vattenådran och om livet i den och runt omkring den. Och det är därför vi är här idag, för att prata om bäcken som går mitt i södra Sandby och som på många sätt finns i Sandbybornas hjärta. Jag ska ha några gäster som får berätta lite om de här berättelserna som finns från trakten. Rätt nära här finns ju kyrkan och församlingshemmet. Och redan i början av projektet så pratade jag med Niklas om bäckens betydelse. Vad använder kyrkan den här platsen till idag och hur har det sett ut historiskt? Ja, vi har firat någon liten gudstjänst här med tema vatten, livets vatten. Så att vi är glada för det här vindskyddet att det finns. Och historiskt så tror jag inte alls det är en slump att kyrkan ligger precis där den ligger. Den byggdes där på 1100-talet och jag tror att här har funnits en förkristen kultplats innan dess. Det var ofta där man byggde kyrkor. Mm. Och då vet vi att åar ofta användes för att offra i. Offra till gudarna eller offra för att det skulle bli, man skulle få lycka och tur och så. Och då anknöt man till det som hade varit den tidigare kulten. Och fast gav det då en kristen tolkning och byggde kyrka på den platsen. Så det är mycket möjligt att ån användes som en kultplats tidigare. Dopfuntarna kom på modet på 1100-talet och flyttade in i kyrkorna. Men innan dess så ägde dopen rum ute i vattendrag. I sjöar och hav och åar. Först var det ju vuxna som döptes. De allra första nordborna, det var ju vuxna såklart. Då brukade det vara så att den här ån, eller bäcken vi har här, är alldeles perfekt. Därför att man gick i från ena sidan och nedsänktes tre gånger. Treenighetens namn. Tre gånger under vattnet. Och sen gick man upp på andra sidan som en ny människa. Och då var tanken att först på ena sidan strandkanten så klädde man av sig kläderna. Man klädde av sig den gamla människan. Allt det gamla man gick och bar på, allt gammalt skrot och så skulle man lämna ifrån sig. Och sen skulle man ner i vattnet och då var bilden att man omfamnades av Gud i vattnet. Man omfamnades, man överlämnade sig till den kristna guden i vattnet. Och så sänktes man ner tre gånger. Och sen gick man upp på andra sidan kanten och där väntade vita kläder. Men innan man fick de kläderna så smördes man in med en olja, krisma, över hela kroppen. Det hämtar man från antiken, romarriket, där soldater innan de gick ut i strid så smördes de in med olja som en förberedelserit. Och i den kristna världen då så blev detta en symbol för att man skulle kämpa och strida för Guds sak i världen. Kämpa för det som är rätt och gott i världen. Så att det var en symbol för det. Så fick man de vita kläderna som då stod för renhet och att man skulle verka samma symbolik egentligen, att man skulle verka för det som är gott och rätt. De vita kläderna. Att man tillhörde Guds skara. Och sen ytterligare en stark symbol, det var att man fick sträcka ut tungan och så fick man lite salt på tungan. Ah. Några saltkorn. Man skulle vara livets salt i världen. Vet du, om man blandar ut salt i vatten, ett glas vatten, så
försvinner det. Det syns inte längre. Men det finns ju väldigt tydligt kvar. Mm. Och så skulle en kristen också vara i världen. Vara sälta i världen. Vi vet att kristendomen fanns här på 900-talet. Mm. Och den här delen av Skandinavien kristnades på 900-talet. Så, och det var Östdanmark då. Mm. Så det är där någonstans. Mm. Och man kan tänka sig att sen kom kanske då en träkyrka på den här platsen först. Vi har inte hittat några spår av den. Det kanske finns under stenkyrkan som byggdes på 1100-talet. Tack så mycket. Ja. Ja. Jag heter Bo Arne Andersson och är född här i Södra Sandby och uppvuxen och jobbat här i mestadels av mitt liv. Och jag är här för hembygdsföreningens räkning och sitter i styrelsen i hembygdsföreningen. En förening som heter Sandbybygdens hembygdsförening och vi har olika program, teman, både vår och höst så att säga. Och sen ger vi ut en årlig bok också som handlar om olika gamla minnen. Vi försöker ta vara på minnen, samla bilder. Är vi mycket intresserade av att få in bilder och bevara till eftervärlden så att säga. Jag heter Bengt Jakobsson och jag är född och uppvuxen här i Södra Sandby på en gård som ligger strax norr om byn in till bäcken som heter Bäckadal. Jag har varit då medlem i hembygdsföreningen ett antal år och tycker de gör ett fantastiskt arbete och lägger ner mycket tid och ger ut sina böcker varje år. Mina minnen från bäcken är då som ung barn så sprang man ju i bäcken och lekte. Och här intill vi sitter så mellan denna platsen och kyrkan där var då betesmark och den var inte som den ser ut idag utan den här gång- och cykelvägen som går strax utanför kyrkogården. Den låg då marken väl en och en halv meter lägre som har blivit uppfylld sen efterhand. Mina minne annars från bäcken var ju att vintrarna var då rätt så stränga på den tiden med mycket snö. Och det fylldes bäcken också med vatten och snö. Och det hände ju att vår floden att det svämmade över och kunde vara lite långt över markerna. Det är väl lite av de starkaste minnen jag har från den tiden. Något som Södra Sandby är känt för är ju möller. Och nuvarande mölla Holländaren som ligger i Fågelsångsdalen, den ser man ju från alla holmen när man kommer in i Södra Sandby. Men man ska vara medveten om att för en del år sedan så fanns här, just längs den här bäcken, många vattenmöller. Och närmast där vi sitter nu och bakom tidigare nämnda gården Sofielund där församlingshemmet nu ligger, där låg den närmsta vattenmöllan, Julkvarnen härifrån som drivs då med vattenkraft. Går man sen längre söderut mot Holländaren så låg där emellan bränneriet och nuvarande Holländaren nere vid bäcken. Där låg det en kvarn som kallas för Östra kvarn. Och det var samma ägare till den som till Holländaren. Och den brann ner 1914. Men fortfarande idag om man går längs bäcken så kan man se rester ifrån kvarndammen och sånt då. Och när förr i tiden, 40-50-talet har jag hört att ungdomarna var då så lite annorlunda ut med nivåskillnad och sånt där. Så att då var ungdomarna där och badade. Sen precis väster om nuvarande holländare, där låg det en gård som hette Gamlegård. Och ytterligare väster om den låg det en kvarn som hette kallas för Västra kvarn. Och de brann också ner, både gården och den här Västra kvarn brann också ner
i den storbranden som var i Södra Sandby 1914. Och den västra kvarn, det var en skvalt kvarn. Det är där vattenhjulet, det ligger horisontellt. Normalt så står de ju hjulen upp, men det ligger ner istället. Och det är bra på så sätt när det inte är så mycket vatten i bäcken, så kan den driva i alla fall alltså. Nackdelen med en sån är att den kan bara driva en kvarnsten. Men däremot en sån större hjulvattenmölla kvar, den kan driva flera kvarnstenar. Och går man ytterligare längre västerut så låg det ytterligare en kvarn. Den lades ner 1954 och den ligger, om man ser rester från den kvarnen, i mellan nuvarande Sandby maskinstation och Annelundsgård. Där ser man rester av den kvarnen. Faktiskt, jag tror man ser väggarna lite grann sånt också. Och sen finns det faktiskt en vattenkvarn till i Södra Sandby. Den är inte i drift, men den är i fint skick. Och den ligger på en gård strax söder om Fågelsångs, där Fågelsångs Tivoli har legat den, bara tvärs över vägen. Sen en sak kom på att tänka på bäcken. Så är det faktiskt någonting som Södra Sandby har varit känd för i bäck och sånt. Det är de vita ankorna som Malte Hilbert planterade hit här när var det, 40-50-talet någon gång. Och det var, förr var det bara vita, men nu är de uppblandade och nu är det alla färger. Förutom att använda det här vindskyddet till att grilla på kvällen eller bara lyssna på vattnet och vinden, så finns det en rolig aktivitet man kan göra i Sandby på hösten. Från ungefär här där vindskyddet står och sen så bort till centrum, även efter Ica och där. Där kan man se tydligt rakt ner i vattnet, det finns god sikt. Har man med sig en skarp ficklampa på kvällstid, och så kan man smyga sig ner nära bäcken och då har man chans att se lekande havsöring. Och vi har sett såna här stora öringar som leker. Och lite när det är, det beror på temperaturen i vattnet. Och det kan vara från oktober, november ända in till december. Och då är det så att de simmar ju upp från havet, de här stora bjässarna. De har lite svårt att ta sig förbi Kävlingeån. De kommer där från Lommabukten ner i Kävlingeån. Och sen så hittar de då sin väg hit till Sydlappsbäcken igen. Är det mycket vatten så har vi många stora fiskar som kommer upp. Hade det varit en torr sommar som i år så kanske inte lika många fiskar som kan leka. Men man kan alltid se någon. Och fördelen när det är mörkt, det är att man kan se dem riktigt tydligt. En bra lampa, smyger man sakta för de känner vibrationerna i marken och de ser skuggan. Och då kan man komma rätt nära dem. Vi har haft öringssafari där vi har stått kanske 1,5 meter från lekande havsöringar. Och det gör då så att honan, hon hittar en bra plats där det finns grus på marken. Och så gör hon som en liten grop bland de här stenarna där hon kan lägga sin rom. Så simmar hanen upp bredvid och lägger sin mjölke samtidigt. Och sen så tar de sina svansar och får grusen att komma över för att skydda romkornen. Och det är därför som det är bra att det ligger massa sten i botten. Och vi har haft lite olika projekt där vi lagt dit mer sånt här lekgrus i den här storleken som faktiskt heter ör. Det är därför det heter öring, havsöring. För att de behöver små stenar för att skydda sin rom. Och i de här stenhögarna så ligger äggen sen och får bra med syre i det här rinnande vattnet. Och framåt vårkanten så kläcks det nya små havsöringar. Som växer till sig här i bäcken. Och de kan man lätt hova upp på sommaren här vid broarna och titta på. De är inte så svåra att fånga. Sen äter de upp sig i bäcken. Och när de känner att de är lagom stora, det vi kallar för smolt. Några år gamla så där, då får de en lust. Inte alla havsöringar, men rätt många. Att ta sig ut i havet igen. Och då hittar de liksom till Kävlingeån och ut i Lommabukten igen. Och i havet är det bra att vara för det finns gott om mat.
kan man växa till sig och bli stor? Och det är ju lite av en gåta och en fascinerande historia att de kan känna på sig liksom, vilket håll är nu Sandby? Nu vill jag hem igen. Och sen kan de hitta tillbaks hit till Sylarpsbäcken. Och det tycker jag är en rolig granne för er Sandbybo att besöka. Håll utkik i vårt program på hösten, så kommer det också öringsafari där vi träffas här tillsammans och går och tittar i bäcken. Förutom havsöring så finns det ju andra djur i bäcken. Det finns gott om signalkräftor. Ål har vi sett vid provfiske. Det finns grönling, det finns abborre och gädda. Det finns lite av var. Man får gå och kika. Så behöver du ett bra tips för höstutflykten, så passa på att besöka Sylarpsbäcken. Vi är ju väldigt nära centrum här och du kan ta bussen till busstationen och gå hit. Och gräset är klippt rätt nära kanten, så här kan du faktiskt gå längs hela vägen och över broarna. Och du kan ju fortsätta till naturreservatet Fågelsångsdalen om du känner för det. Eller bara stanna här en stund och titta på naturen.